Hur går processen till här egentligen när man ska ha en surrogatmamma? Det går till så att man får ligga med en... Får man ligga med någon? Man ligger inte, man står upp gör man. Står man upp? Står man upp? Inte, alltså, man står upp på en stol, så man står inte... Står man på en stol och ligger med någon? Och vad händer sen? Och då blir man befruktad. Av vem? Man blir befruktad av någon. Med en tanke som gör att man kan med lite... Eller hur? Är man själv och står på stolen och blir befruktad av en tanke? För det första så tycker jag du ställer frågan fel. Okej. Tycker du jag ställer frågan rätt. Fel? Så frågan är rätt ställd alltså. Mm. Okej, okay. Och då är det så att man står helt på stolen, mm, rakt upp och ner och blir befruktad av en tanke. Och ja, sen... och sen handlar det ju, det handlar om personkemi. Vill jag vara din surrogatmamma liksom, mm, eller vill jag vara Davids? Vill du inte vara hans surrogatmamma? Du kan inte tänka dig att ligga med David för, så att säga. Nej, det kan jag inte. Men nej, jag kommer att göra det för Sverige. Du kommer att göra det för Sverige? Okej. Okay.